Jag skulle själv vilja börja med att säga någonting, och det är att alla ni som är här, ni har bidragit till väldigt mycket positivt under era år här, och ni har trott på kollektivet. Och jag skulle vilja citera Tage Danielsson: en droppe droppad i livets älv har ingen kraft att flyta själv. Det ställs ett krav på varenda droppe: hjälp till att hålla de andra uppe. Så välkomna alla droppar. Och nu får ni veta vad ni ska äta. Visst smakar det bra? Ja. Medan vi väntar på varmrätten så vill Gun säga någonting. Ja, som ni har sett redan och förstått, så är det ju flera stycken av oss som är här som har varit medlemmar i 40 år och mer än det. Och vi skulle vilja uppmärksamma dem, och då tänkte ju vi då, de som är fortfarande aktiva eller precis nyligen har gått i pension, de här, jag insåg ju plötsligt att det var ju betydligt fler som har varit med i 40 år som vi inte hade räknat med, men alltså de som vi då har på en lista, så att säga, så får vi väl be om ursäkt för er andra då som inte är med där. Men jag vill att ni kommer upp, ni som är fortfarande jobbar och några av er som nyligen har slutat. Och de är, personerna är, jag vill att ni kommer upp här till mig. Ungdomar. Jag har med mig vår äldst levande för detta ordförande Sven Wahlström, och jag är den näst äldst nu levande ordföranden. Och jag kommer mycket väl ihåg han som startade det här, Åke Lundin, Vaxludde kallad. Han var tunn som ett streck, han rökte ofta två cigaretter samtidigt och var svår att få slag på. Men han var min revisor under den tid som jag var ordförande, så han fortsatte rätt länge. Någon riktig fart blev det väl inte först det kom en man som hette Sven Järstedt, som var uppfostrad i arbetarrörelsen. Ja, han tog över ordförandeskapet någonstans i slutet på 40-talet, tror jag. I alla fall så såg han till då att alla var medlemmar. Han var rätt hårdhänt på det. Jag kommer ihåg, jag gick med 57, så var det inget och överhuvudtaget knysta om, utan det var så att man var med. Sen kom då Roland Paulsson, Lasse Orup, Sven Wahlström. Och där vill jag då konstatera att han är den enda som har varit förbundsordförande i Sveriges Radios tjänstemannaklubb. Förening heter det, förlåt. Det var ju så att vi hade en ombudsman som hette Bergström, hette han väl va? Och han var rätt duktig. Sveriges Radios Ragnå Company fick stryk rätt så ofta, och man konstaterade att man klarade sig inte mot stora starka SIF utan att få någon hjälp själva. Och Rydbeck bestämde då att man skulle gå med i SAF, Svenska Arbetsgivareföreningen, för att få det här stödet. Det var bara en hake. Det fanns ett avtal mellan SIF och SAF, industriavtalet. Och skulle man går med där, så skulle vi automatiskt hamna där och förlora till exempel 5 semesterdagar, alla anställda. Och det var lite panik i de fackliga kretsarna. Då kom han som var förhandlingschef då, långt före dig Isa, Gunnar Tegsköta, va? Han rökte också en cigarr mycket ner på Blasieholmen. Han sa så här, att vi kan helt enkelt göra så att ni går ur SIF allihop, kollektivt. Vi beviljar er utträde, men ni får ändå vårt stöd. Och så skedde. Och vi var alltså ett eget förbund, ledd av Sven Wahlström. Och vi lyckades då med de här förhandlingarna faktiskt på en hel del områden. Bland annat behålla semestern, OB-tillägget kom till på den tiden och mycket annat. Så vi har en hel del att tacka Sven för. Ja, sen kom Bengt Gustafsson. Efter honom kom jag. Bengt är ju tyvärr borta. Och det var ju en historisk händelse i och för sig när vi fick sitta i bolagsstyrelsen
Ja, Herbert Söderström var de första som satt där som personalrepresentanter. Jag glömmer aldrig första sammanträdet man skulle vara med på. Herbert kuppa egentligen in sig. Det var ju Bengt Gustafsson som skulle ha suttit där, men han skulle bli chef så han fick inte. Och Herbert han tjatade, nu måste du se till här, för Barbro Svinhuvud hade nämligen ont om pengar som chef för utlandsprogrammet. Hon hade sagt upp, eller skulle sparka två herrar, den ena heter Hans Hernbom förresten. Och Herbert sa, nu måste du sätta hårt mot hårt här, nu måste vi säga ifrån, det här går inte. Och jag var inte riktigt van med det här styrelseuppträdandet, så jag spände mig ju rätt så mycket. Och begärde så småningom ordet. Och sen kommer jag inte ihåg så mycket. Efter så har Sven Wahlström, som då var distriktsdirektör och satt snett bakom styrelsen. Fan vad du tog i. Och det återupprepades när Eckerberg, som då var ordförande och radiochefen, den dåvarande Otto Nordenskjöld, fyllde 70, var ute på Saltsjöbaden. Jag kom ut på balkongen när de här herrarna också ville vädra lungorna. Och det sa Eckerberg, ja det kommer jag ihåg Ekholm, du var så jävla förbannad första gången du begärde ordet. Och, ja, jag vet inte, men Hernborn är ju kvar. Eller var kvar tills han gick i pension i alla fall. Ja, man kan berätta mycket om den gamla goda tiden, om den nu var så god. Men den var bättre i alla fall. Och det är väldigt kul att Gun och hennes närmaste ordnar den här festen. Det är vi gamla tacksamma för. Och hoppas ni får en fortsatt trevlig kväll. Jag kan berätta massor av historier, men jag tänkte inte göra det här nu. Tack! Jag brukar ha den här principen att vara en av de första talarna, för att sen så kommer det så många andra mer glänsande talare än vad jag är. Men jag vill berätta en episod från TV2 på 70-talet när jag var alldeles färsk i sektionsstyrelsen. Så skulle det vara ett fackligt möte som skulle kritisera satsningen på trollflöjten. Om ni minns, det var en regissör som hette Ingmar Bergman. Och det fanns en producent på TV2 som hette Måns Reuterswärd. Och eftersom jag var hallåman på den tiden så fick jag äran att påannonsera det där programmet. Och för den skull så skickades jag iväg till kostymateljén. För att min vanliga t-shirt dög inte. Sen så skulle det som sagt vara utvärderas. Den här produktionen skulle utvärderas därför att SIF-sektionen var kritisk mot att allt för många resurser hade skickats till den här produktionen. Det var många andra produktioner som fick stryka på foten eller som fick begränsade resurser. Så därför hade John Sune Karlsson, om ni minns honom, han skulle då hålla ett anförande på det här mötet som skulle handla om ekonomin. Och Mårten Andersson, vill jag minnas, han hade åtagit sig att göra ett inlägg om programpolicy kanske eller någonting liknande. Och Anders Egerö, som då var kopplad till informationsavdelningen, skulle redogöra för hur den här makalöst dyra påkostade produktionen hade marknadsförts i jämförelse med andra program. Och till den ändan så intervjuade jag Bodil Svensson, som kanske många känner igen, fast hon tillhör ju då Journalistförbundet, så hon är inte här ikväll. Hon hade kanske här inget fackligt uppdrag, men i vilket fall. Så kom den här dagen då när den här utvärderingen skulle äga rum av den här förskräckliga produktionen Trollflöjten. Och vi satt i sammanträdesrummet i paviljong E. Det var ju ledningsgruppens paviljong där på TV2-området. Och då visade sig att det var inte bara SIF-klubbens vanliga medlemmar som hade kommit dit, utan det var ju då kanalchefen Örjan Wallqvist och det var biträdande kanalchefen Olle Berglund, och det var min egen chef då Hannes Oljelund, och de satt liksom på första bänk. Men tänkte jag, John Sune ska ju börja och sen ska ju Mårten komma och sen kanske blir tid för mig, möjligen kanske. Ja,
Då visade det sig att Jan-Sune Karlsson meddelade att han hade tyvärr inte fått fram några ekonomiska siffror i ärendet, så att han hade ingenting att säga. Och Mårten, jag vet inte om du var sjuk eller, ja, i alla fall. I alla händelser så var det jag som var första talare. Och då hade jag faktiskt för säkerhets skull skrivit ett manus. För att jag tänkte att det här är nog allvarligt. Och så hörde jag mig själv då sitta som, jag vet inte fast, jo jag var nog fastanställd vid det laget, det var jag nog, men det var väl kanske alldeles nyligen då. Så satt jag framför hela TV2s ledningsgrupp och kritiserade sönder och samman Ingmar Bergman och Måns Reuterskiöld. Och i efterhand förstod jag att Bodil Svensson hade ju lurat mig på det här med marknadsföring. För det var så här på den tiden då, att Trollflöjten hade fått maximal utdelning på marknadsföringsbudgeten. De hade fått lika mycket som andra program hade fått i alla, på alla olika sätt. Va? Men sammantaget så hade Trollflöjten fått, ja, 10 gånger mer än vanliga program. Så var det. Och när jag hade läst sista ordet i mitt lilla manus och lyfte blicken och tittade på kanalchefen och vice kanalchefen och planeringschefen och så vidare, så tänkte jag, nu är min sista potatis satt. Men det var den inte. Fantastiskt nog, den enda som var sur på mig var Måns Reuterskiöld. Och det var för att jag hade kallat Ingmar Bergman för mästaren. Och det var ett begrepp som jag hade fått från Janne Sundelin som var sändningsledare på den tiden. Han talade ofta om mästaren. Mästaren har beställt mer resurser. Mästaren ska ha det här. Mästaren ska ha det där. Ja, det var min, kan man säga, premiär i det fackliga arbetet. Sen efterträdde jag ju Irene Bergman som sektionsordförande på TV2. Och det var inte lätt, för Irene hade skött det där jobbet på ett oerhört ambitiöst och kunnigt sätt. Men som tur var så hade jag Eva Marling till mitt stöd. Om ni kommer ihåg Eva Marling som var studiereporter på Rapport. En av de allra bästa tycker jag, i alla fall på den tiden. Hon lever tyvärr inte längre. Hon hjälpte mig att genomföra MBL-förhandlingarna mot vår personalchef. Men det gjorde hon tyvärr bara ett år, för sen så lämnade hon sektionsstyrelsen för hon hade andra viktigare uppdrag. Där stod jag ensam. Men jag hade ju ändå goda föredömen. Jan-Sune Karlsson var ett namn som jag redan har nämnt. Christian Romare, en legendar i klubbstyrelsen. Ingmar Smid som är med oss här. Och så vidare. Och jag kan bara nämna några så här korta saker som jag minns från den tiden. Vi etablerade ett begrepp som hette HIS-MBL. HIS-MBL var det där som personalchefen sa till fackrepresentanter i hissen på väg upp till 7:e våningen i radiohuset. Och om jag var inte med själv på den tiden, utan jag har hört det här berättas, men det ledde väl sen till en fällande dom i arbetsdomstolen, tror jag, för brott mot informationsparagrafen i MBL. För det var ju så här på den tiden, 70-talet, då kom ju alla de här nya lagarna, medbestämmandelagen, lagen om anställningsskydd, styrelserepresentationslagen, semesterlagen, arbetstidslagen. Allt det där kom ju då i början på 70-talet. Och som jag har uppfattat det, så var det SIF-klubben på Sveriges Radio som drev alla frågor, som prövade alla frågor och drev allting till sin spets. Och HIS-MBL:et, som sagt, det gick till arbetsdomstolen för att arbetsgivaren hade inte på ett tillräckligt formellt sätt skött sin informationsskyldighet i ett ärende. Sen hade vi också en strejk och den gällde upphovsrätt, det vill säga upphovsrättsersättning. Och det var Christian Romare som var, som jag minns det, den drivande i den konflikten. Och det var massmöten på gräsmattan mellan TV-huset, eller kontorshuset som det hette då, radiohuset. Och en inblandad på motpartens sida hette Claes-Göran Appelqvist. Han var då inköpare, vill jag minnas, eller ekonom eller sånt där, på TV2 just. Och när avtalet var klart om den här upphovsrättsersättningen, så fanns det en skrivning om att företaget ägde upphovsrätten till allt som producerades på företaget. Och jag kommer ihåg då på 70-talet, då skrattade man åt det där och sa, vadå allt som produceras? Ska vi börja tillverka gummistövlar kanske? Men det var ju oerhört framsynt. För då var det ingen som visste vad en CD-skiva var. Bara som ett exempel. Eller en DVD-skiva. Eller så vidare. Claes-Göran Appelqvist hette han.
En annan episod minns jag också. Det var den här som Mårten Andersson har nämnt på Facebook, om det är någon som är med där. Den här konflikten med Journalistförbundet. Det var ju så att när facket faktiskt lyckades tvinga ut företaget ur SAF, eftersom SAF var ju en så att säga partsorganisation då, så hamnade vi ju hos TA, Tidningsarbetsgivareföreningen. Och då vaknade Journalistförbundet till liv. För de insåg plötsligt att på Sveriges Radio och Sveriges Television så fanns ju merparten av Sveriges journalister anställda. Om de inte fick organisera medarbetarna, journalistiska medarbetarna på de här två företagen, så skulle de tappa hälften av sin medlemskader, eller hälften av sin möjliga medlemskader då, gentemot TA. Så trots att de hade lovat att de inte skulle agera, så gjorde de det. Och det blev en väldigt lång och jobbig konflikt inom facket på Sveriges Radio och Sveriges Television. Vi var ju en sammanhållen klubb på den tiden. Och Hans Hernborn, som jag nämnde här tidigare, han på ett repskap så yttrade han de här orden: mitt hjärta klappar för Journalistförbundet. Och då gick Ingmar Schmidt upp och begärde ordet och sa: mitt hjärta har två kamrar. Ja. Jag slutar där. Det finns säkert många andra som kan berätta lika roliga historier. Tack. Vi har fått ett meddelande här från en gosse som heter Ingvar Pettersson, som har valt att tillbringa kvällen på ett helt annat sätt. Hej, som ni säkert förstått kan jag inte delta på denna trevliga tillställning. Tyvärr är jag upptagen av älgskötselområdets spillningsinventering. Men jag skulle vilja hälsa mina gamla kamrater från svunnen tid följande. Jag hade verkligen en rolig tid, mycket spännande med bra förhandlingar där både fack och företag egentligen hade en bra samsyn att följa avtalet. När man lämnade förhandlingsrummet kunde man sätta sig ner och på ett avspänt sätt ta en kopp kaffe tillsammans med företaget. Trots att över 20 år sedan jag lämnade det fackliga arbetet, så minns jag tillbaka på den trevliga och roliga tid vi hade. Solen sken nästan alltid. Jag hoppas av hela mitt hjärta att festen blir trevlig och att många minnen kommer upp under kvällens dag. Än en gång ett riktigt trevligt 70-årsfirande. Ingvar Pettersson, 86-92 står att han har jobbat. Tack. Så, och sen ska vi släppa upp Ingvar Schmid, måste vi få höra nu då, när vi har hört så mycket om honom innan. Jag hade faktiskt glömt av den här fyndiga formuleringen jag hade om två hjärtan, eller två kamrar i hjärtat. Det hänger ju ihop med att på den tiden så fanns det ett dubbelanslutningsavtal mellan SIF och Svenska Journalistförbundet. Det innebar att vi som var journalister, vi kunde tillhöra båda förbunden genom detta dubbelanslutningsavtal. Och det löste många problem, så att SIF skötte i huvudsak alla löneförhandlingar om löner och allmänna villkor, och den stora parten skötte SIF. Men så hade vi faktiskt stöd av Svenska Journalistförbundet, till exempel när det gäller upphovsrätt, för det ansågs vara deras fråga. Va? Och det smärtade mig väldigt mycket när det började krackelera mellan SIF och SCF, för att det här samarbetet, det hade faktiskt fungerat oerhört bra. Jag vet inte riktigt när det kom till, men det var nog kanske på SOES tid eller något sånt där, ändå tidigare kanske. Men det fungerade oerhört bra, och det, ja, vi har mycket att tacka för det. Sen tänkte jag, jag var ju aktiv i SIF-klubbens styrelse slutet av 70-talet fram till 81. Från början var jag ledamot, och sen blev jag klubbstyrelsens ordförande. Men hela min fackliga karriär började faktiskt med, jag fick lappen här, jag hamnade vid ett bord som heter LAS. Och när LAS kom till, då jobbade jag på nyhetsredaktionen på SVT i Göteborg. Och vi hade sådär 45-50 stycken hoppande vikariat, hette det på den tiden. Va? Så kom ju LAS, och den gav plötsligt oss möjligheter att agera mot det. Det var människor som gick kanske i åratal på så kallade hoppande vikariat.
Och jag förstår att mycket av det som rådde på den tiden, det råder nu igen. Men det är en annan sak. Men vi plötsligt kom LAS till. Och det, fundamentet i den lagen var ju att om arbetsgivaren använder en person mer än 12 månader på så kallade hoppade vikariat eller vilken anställningsform det än var, men användes personen så mycket, så fick den personen en återanställningsrätt om det blev lediga jobb. Va? Och det var ju fantastisk grej för oss. Alltså för om arbetsgivaren inte gav personerna den här återanställningen, så blev arbetsgivaren skyldig att omedelbart anställa den här personen som skulle ha haft rätt till detta. Och det satte vi i system. Och det var Bertil Gustafsson och jag. Vi hade säkert 43 medlemmar i Göteborg, sektionen i Göteborg, som hade sådana här hoppande vikariat. Och på ett stort möte som arrangerades på ledning med Stockholm och så vidare, så talade vi om att vi har 47 stycken som vi kräver att de ska bli anställda, för de har använts mer än 11 månader. Eller 12 månader, och de har rätt till anställning. Va? Och det ledde till, det spred sig sen över hela företaget. Det gjorde sådana här aktioner att man fick faktiskt anställd 400 personer inom SVT och SR och UR också kanske, genom LAS. Va? Genom de tvingande bestämmelser som fanns. Och att företaget hade missbrukat LAS så mycket som de har gjort. Va? För de hade ju, och det här ledde sen så småningom fram till att arbetsgivaren började sparka ut folk när de hade varit 11 månader för att de inte skulle bli tvingade att anställa dem. Men det är i och för sig en annan historia. Men det var så jag kom in i det. Då jobbade jag i Göteborg. Sen flyttade jag till Stockholm. Och det är ju samtidigt ungefär som MBL kommer. Så först kom jag i kontakt. Lagarna har spelat stor roll i mitt liv, märker jag. Men först kom LAS, då var jag i Göteborg och då var sektionsstyrelsen där drev igenom en massa anställningar. Och sen så kom jag till Stockholm, jobbade på Rapport och blev invald i klubbstyrelsen. Och det var 76, samma år som lagen om medbestämmande i arbetslivet antogs av riksdagen. Och jag tror den började gälla 77. Och jag anställdes 76, eller jag blev klubbstyrelse, det var mot 76. Och då skickade SIF mig på kurs i MBL, vad MBL innebär och hur man ska förhandla och vad de olika paragraferna i MBL ger facket för rättigheter och hur man kan tillvarata sina medlemmars intresse med den nya lagen i MBL. Den åker jag på och vi trimmar, vi är flera stycken i klubbstyrelsen i baracken där, så vi trimmar oss verkligen på MBL att nu ska vi använda den, va. Och jag kommer ihåg när Anders Eger nämnde hiss-MBL. Arbetsgivaren var inte alls lika kunniga den första tiden på MBL som vad vi var, tyckte vi i alla fall. Va? Så de gjorde ju massor av missar. De glömde informera när de skulle fatta viktiga beslut. Så de hade skyldighet att för arbetsgivaren eller för arbetstagarna tala om och kalla till förhandling innan de fattade avgörande beslut. Det var ju tvingande bestämmelser i många avseenden där, som vi utnyttjade faktiskt skamlöst många gånger. För vi, till exempel, det fanns ju en vetorätt, alltså ett tolkningsföreträde i MBL om det uppstod lönetvist och arbetsgivaren inte kallade till förhandling om denna lönetvist inom 6 dagar eller något sånt där, så övergår tolkningsföreträdet till facket. Va? Och vi hade en sån lönetvist. Vi hade en sån lönetvist en gång. Det gällde övertid, tror jag, på teknikerna. Och arbetsgivaren ville inte betala ut den övertidssättning som vi tyckte var den rimliga. Och, eller som var den som skulle gälla. Men de hade inte kläm på det här att vi skickade ett brev till dåvarande personaldirektören Ragnar och sa att vi har inte kunnat komma överens om den här förhandlingen om hur övertidssättningen ska se ut i kontrollrummen, men that's it. Sen sa vi inte mer, va? Så gick det 6 dagar. Då tänkte inte de på att de var tvungna att kalla till förhandling om det här. Annars så får vi tolkningsföreträde, va. Sen när det hade gått 6 dagar, då kontaktade vi Ragnar igen och säger du, nu får du betala ut enligt vårat förslag. Vadå för förhandling? Jo, därför att vi har tolkningsföreträde nu, va. Och då blev det mycket pengar som vi fick ut på det sättet.
Och det var många som jag kände på något sätt att de här lagarna, de var ett fantastiskt stöd för facket, i alla fall för den klubbstyrelse jag satt i. Stora framgångar med hjälp av dem, va? Och därför blir jag ju lite ledsen när man studerar arbetslivet som det är idag, va? Det här med korttidsanställningar, med människor som hoppar runt, som inte har någon trygghet. Det är ju tillbaka än värre än det var på den tiden, va? Och där skulle vi verkligen behöva göra någonting. Där har vi verkligen gått tillbaka, tycker jag, va? Men sen skulle jag också vilja säga, det här var lagarna, det följde mig i facket, va? Och vi hade jättenytta av dem. Men jag tänkte också att jag ska passa på att tacka, för att för mig blev de här åren med det fackliga arbetet väldigt grundläggande för min utveckling som person och som människa och allting, va. Jag fick väldigt många av de värderingar som jag fortfarande har kvar den vägen. Och SIF, eller som det nu heter Unionen, det var ett himla bra förbund. Vi hade kanonstöd från Isa Skog och alla andra ombudsmännen på Stockholmsavdelningen och på, till och med på förbundsnivå. Jag kände att vi fick väldigt bra backning från våra förbund. Va? Vi var inte alltid överens med dem. De tyckte nog ibland att vi var lite väl radikala. Men det var ju bara fel. Men det var ändå väldigt bra. Och jag vill gärna tacka för det, att den gemenskapen som jag fick i SIF-klubben, eller Unionen som det heter nu, var väldigt fin och betydelsefull. Tack så mycket. Det är en stor ära att få vara här idag och fira Unionens 70-årskalas. För det är en ganska aktningsvärd ålder att vara 70 år, både som en vanlig människa, som en medlem och som en facklig organisation. Att få förtroendet under så många år och förvalta så många människors ambitioner och tankar och önskningar och trygghet, det tycker jag ni gör jättebra. Och det är en stor eloge att ha att kunna bedriva verksamhet under så himla lång tid. Jag tänker så här, 1943, för 70 år sedan, hur såg arbetslivet ut då? Jag vet inte riktigt. Det har vi bara läst om. Några år kvar till 70. Men jag kan nog konstatera att det har hänt ganska mycket. Och det jag tänker på, det är tidsstudiemannen kontra det gränslösa arbete som vi har idag på 2013. Där arbete och fritid flyter ihop. Och jag tänker också på stämpelklockan och hur man stod tid. Det har jag faktiskt upplevt. Hur man stod vid stämpelklockan och väntade på att ticka, den här visan skulle ticka bara 3 minuter för att man skulle få de där extra minuterna. Och tänker på hur det ser ut 2013. När man idag kan sitta och jobba på distans på ett försjunken i en mysig fåtölj med en iPad eller en dator i knät på ett café eller i parken eller på stranden eller vad som helst om man arbetar. Det är ganska häftigt. Och det jag tänker på också, det är ju hur vi som arbetsgivare och fack tillsammans jobbar för att anpassa anställningsvillkoren efter de nya förutsättningarna som gäller på arbetsmarknaden. Hur vi måste anpassa regelverk och allt annat så att det passar den värld vi lever i. Och den anpassningen tycker jag har gått ganska bra. Och där tycker jag att Unionen har varit en väldigt stark spelare. Med stort engagemang för att få det bra för medlemmarna. Och jag känner också att jag har under lång tid arbetat, hela mitt liv har jag arbetat med personalfrågor. Och hela mitt liv har jag jobbat med förhandlingar och med fackliga representanter. Och jag tycker att ni gör ett fantastiskt arbete och hur viktiga ni är. Och också hur fantastiskt det är när man har en bra samtalspartner som är kompetent. Och som kan möta lite, så att vi kan möta lite motstånd och också se till så att det blir bra till slut. För det jag känner är att vi har olika perspektiv. Vi ser på saker lite olika på vägen dit. Men målet ser jag att vi har lika. Vi är väldigt angelägna om att våra medarbetare, våra medlemmar ska ha det bra.
och att vår verksamhet SVT ska blomma och att det ska bli bra för SVT. Det känner jag otroligt mycket. Jag har haft många och långa, fantastiskt trevliga samtal med unionens medlemmar, eller representanter och medlemmar också, men också representanter under årens lopp. Vi har suttit och filosoferat och svävat ut i tankar ibland på våra MBL, och jag sitter på det här fantastiska bordet i MBL och jag trivs väldigt bra där. Jag tycker att det är roligt med våra MBL-informationer och lite sådär informella MBL-samtal, och det är också lite häftigt med förhandlingarna, och ibland har det hettat till. Vi har inte alltid haft det lätt. Det är inte bara avtalsrörelsen som får oss att få gråa hår. Vi har gått igenom ganska många slitsamma situationer och förhandlingar. Men det jag aldrig har upplevt är att vi har behandlat varandra med oproffsigt. Jag tycker alltid att relationen mellan unionen och mig och mina kollegor har varit väldigt respektfull. Och där vi har kunnat skilja på sak och person. Och det är jag väldigt tacksam för. En annan sak som jag är väldigt tacksam för när det gäller mina kompisar inom unionen, det är att jag ofta får goda tips. Och jag tror att ni är måna om att jag inte trampar i klaveret. Utan ibland kommer det någon och säger, du Helene, har du tänkt på det där? Du kanske skulle göra si och så. Jag har funderat. Kanske vore det bra. Jag har hört och Lisa. Och det är jag jätteglad för. Och det hoppas jag att vi fortsätter med att ha den här goda relationen. Och jag vill och SVT:s vägnar, Eva Hamiltons vägnar och mina vägnar gratulera till 70 år. Jag tycker det är stort. Ett himla stort förtroende som ni förvaltar och ni har förvaltat väl. Och jag önskar er lycka till i många, många år till. Kanske 70 eller 100 eller vad det är. Så hjärtliga gratulationer till 70-årsdagen. Tack. Ja, när man blir gammal så glömmer man ju saker och ting. Jag tänkte att det var ju så att vi har en hemsida, jag är ordförande i Radio och TVs pensionärsklubb också. Vi har en hemsida som heter rtpk.org. Och där står ett citat från när fyra eller fem SIF-ordförande avtackar Rydbeck när han mobbades ut av styrelsen. Och alla är mycket respektfulla. Men Sven Gärstedt, jag tänkte citera det gamla han skriver. Han kom inte som en stormvind, utan försiktigt inglidade i den lite skumma korridoren på två trappor, Kungsgatan 8. Det var ju så att hela den våningen var aktualitetsavdelningen, ända bort till Brunnsgatan, och det kallas för fäbodarna längst bort. Där satt de som inte var riktigt anpassade eller var avpassade. Det var den 1 oktober 1955, om jag minns rätt. Den första tillträdesdagen för den nya radiochefen. Dagens sammanföll, ska det så, men det gör det inte, med en annan historisk händelsedag. Systemet öppnade slussarna för utländsk starköl, och hela aktualitetsavdelningen firade denna tilldragelse i Folke Olhagens rum. Det dubbla skrivbordet han delade rum med Karl-Axel Arvidsson var fyllt med flaskor av hela världens öl. Stämningen på avdelningen var hög och Folkes rum var packat av glammande gäster. Alla andra rum var följaktligen tomma. Man sjöng, det gjorde man ofta då, kanske var det himmel och jord må brinna, höjder och berg försvinna. Då det knackade på dörren, ingen brydde sig om det. Kören avbröt sig inte, det knackade igen, inget hände. Kören var nu uppe i högsta varvtal. Då avbröt någon med orden, vem är det som knackar? Steg in då för helvete. Dörren öppnade försiktigt på glänt, ett huvud på en lång kropp tängde emellan och frågade, kan jag få tala med Henrik Har? Det var radiochefen Olof Rydbeck. Sällan har övergången från uppsluppenhet till absolut tystnad varit så snabb. Folke Olhagen fann sig först, trängde sig ut genom dörrspringan och kunde upplysa att Henrik Har, då chef för aktualitetsavdelningen, inte fanns där. Men med det beskedet vände radiochefen. Då vaknade Folkes egenskaper som värd och han ropade efter honom, kanske ska det vara ett glas öl? Det skulle det inte vara, var svaret. Sen, jag kanske skulle ta den där om den gången vi skakade SIF med en lönepolitisk utredning.
På den tiden hade vi ju inte ledigt på dagarna för att jobba fackligt. Det var den gamle Mårten Andersson, han är ju ett helt år äldre än jag. Och jag satt upp en natt på Radiohuset och vi hade uppdrag att försöka skriva en motion till riksstämman som SIF har. Som skulle gå ut på att man skulle titta på andra kriterier kanske än de som fanns i det lönepolitiska. Och Mårten kunde ju det här väldigt bra, men hans vokabulär var kanske inte riktigt anpassad för riksstämman, om man säger så. Kamrater, nej. Det var inte så man tilltalade kamraterna. Så min uppgift var att tillsammans med Mårten, jag hade suttit då ett antal år i Stockholmsavdelningens styrelse, anpassa det för det klientelet. Och det gjorde vi och skrev när motionen gick in. Sen slumpade det sig så att jag var ordförande på riksstämman. Och när vi kom fram till den här, vi var två ordförande, den här motionen, så kunde jag då lämna över till min kollega och själv gå upp och tala för vår motion. Och det är klart att man har ju ett väldigt inflytande när man har den positionen. Och dessutom så vill ju varje sån här församling, åtminstone en gång på ett sånt möte, ge styrelsen en sitt upp och rätta till saker. Så vår motion gick igenom med dunder och brak. Och det var ingen som hade väntat sig att Seregard skulle få backa och tillsätta en ny lönepolitisk utredning. Och jag hörde av Irene att det verkligen kom en utredning så småningom. Det förändrar ju ingenting, men det var jävligt roligt. I företaget. Jag har kollationerat den med Mårten och det var så här, jag har ju bara hört den berättas då, men så här gick det till. Att klubbstyrelsen i Stockholm gick upp till personalchefen Ragnå och ställde frågan: nå, hur många är det nu som ska tillsvidareanställas med anledning av LAS? Och det dröjde med svaret. Det dröjde så länge så att SIF-klubben var tvungen att återkomma och fråga Ragnå en gång till. Har ni räknat fram nu hur många det är som ska tillsvidareanställas med anledning av LAS? Men då kom Ragnå med en motfråga. Hur många anser ni att det är? De hade nämligen ingen som helst koll på den tiden. Radion, apparaten med det gröna ögat, blev mitt första yrkesval. SRA, Svenska Radioaktiebolaget, på Kungsholmen. Min första arbetsplats 1956. Jag jobbade på dagarna och läste på kvällsskola för att till slut bli teleingenjör. Jag fick vara med om tre teknikgenerationer, radioröret, transistorn och den integrerade kretsen innan jag började jobba som ombudsman på SIF 1974, mitt andra yrke. Radioklubben kom jag tidigt i kontakt med, kanske redan 1975. Och Isa bekräftat att det var 1975. Och det var Sove hade jag väldigt starkt minne av. Han påstod att han hade gått av just när, ungefär den perioden. Den kontakten är fortfarande levande, alltså med er. Jag brukar bli kallad till Oasen. Och Janne brukar ringa mig och säga: nu är det dags, Lennart. Mina intresseområden på SIF blev arbetstid och fackligt sociala frågor. Tre arbetstidsutredningar var jag involverad i. Arbetstid och välfärd 1989 med Mona Sahlin. Arbetstid 1992, eller årsarbetstid 92 med Rune Larsson. Arbetstid, längd, förläggning och inflytande 1996. Och det var Ulrika Messing som startade den. Hon blev sedermera bortkopplad. Och det som var gemensamt för alla de här utredningarna, det var att alla reserverade sig mot alla. Det är därför aldrig blir någonting med arbetstidsfrågan. Och då Gunnar undrar om jag ville berätta om något. Och då när jag ser er så här, då inser jag att det var så mycket som jag fick vara med om under de här åren. Så att jag tar någonting som var före. Jag jobbar på Philips, på ett utvecklingslaboratorium, då som låg på Gävlegatan. Innan man byggde huset på Lidingövägen. Det tror jag ni har sett allihop. Där på Lidingövägen
fick jag bland annat vara med om införandet av stereoradion och de första stapplande stegen med färg-tvns introduktion. Och innan jag kommer till färg-tv så måste jag säga att jag träffade då radiobyrån, Ragnar Berglund, Östen Mäkitalo och er chef i Göteborg, Nils Dahlbäck. Kommer du ihåg honom? Jag var på Brudaremossen när jag var på Nackasändan och skruvade upp provutrustning med Berglund och Mäkitalo på den tiden. Men det blev inte Berglunds system för han var lite för avancerad. Vi fick bara två kanaler, han skulle ha fyra. När den första provsändningen av färg-tv skulle utföras var jag med och såg till att utrustningen skeppades från Holland och installerades tillsammans med SVT i en lagerlokal i Philipshuset. Det svenska bidraget var en modeshow med Lill Lindfors och Anders Linder. Under sändningen den 3 februari 1965, som länkades via Roes observatorium till Japan och Eindhoven i Holland, var jag i Göteborg för att övervaka att det funkar. Och då var det så att en Erik Bergsten hade väldiga synpunkter på konvergensinställningen på monitorerna. Och det får man väl inte säga, men han var ganska dragen, va? Så jag sa att du kanske inte ska uttala om det just nu. Och det här har jag liksom inte velat säga till någon, va? Men jag kommer så väl ihåg det. Det är nästan det enda jag kommer ihåg från den där Göteborgs historien. Men döm om min förvåning när jag berättar det för en Bengt Hansson, va? Som några av er vet, han var kanslichef och han är nära vän till mig. Han är nämligen sändaramatör. Och då sa han, det är konstigt att du berättar det där för mig. För Erik Bergsten, han gratulerar dem nu i sändaramatörernas tidning, för han fyller 90 år den här månaden. Och han har beteckningen SM6DGR, om det är nu någon som vill. Färg-TVs officiella start var först 1 april 1970, så det här var några år innan man fick ta del av det. Idag kan vi lyssna på stereoradio, titta på färg-tv, tala i telefon, skicka bilder och filmer, skriva dagbok, orientera med GPS med mer. Allt i samma apparat. Dessvärre har inte den politiska utvecklingen varit lika lysande. Arbetstidsfrågan är fortfarande lika låst som den varit sedan 1919. Det fackligt sociala arbetet tar aldrig slut. Och därför hoppas jag att facket, trots att det blåser motvind, kommer att överleva. Som arbetskamrater har vi ju varann att utgå ifrån och lita till för att lösa konflikter och utveckla arbetsvillkoren. Själv stretar jag emot mitt eget åldrande genom att som simlärare, mitt tredje yrke, lära ut simkonsten, världens billigaste livförsäkring. Grattis på 70-årsdagen! Hej allesammans och tack för att jag fick komma och jättetrevlig tillställning. Jag tänkte jag kommer ångra mig om inte jag säger någonting, så att försökte sätta ihop några stolpar här. Jag kände att det är konstigt att träffa er alla, för att jag är fortfarande aktiv. Jag fyller 54 här nu i april och jag känner mig fortfarande ung, men här i det här sällskapet så är man ju en ungtupp när man tittar på Lennart och Bosse Hallberg och Isa och sådär. Men det finns ju de som är yngre än mig också. Jag började, någon i alla fall. Jag började 1986 på januari på Storungsbotten som OB och filmelektriker, och det känns ju väldigt länge sedan. Och ganska så snart så hamnade jag som ordförande och började sen på SIF-klubben på koncernens tid. Alltså. Jag minns att första förhandlingen var, gick upp på 7 trappor i radiohuset till Örjan Wallqvist. Alltså, han är ju död och nedskottad sedan några år nu. Han var ju otrolig. Gammal anarkist från Arbetaren han har jobbat på, och tidningen Vi. Otroligt så här
historiskt att tänka att så var det. Och så träffade man sådana som Bosse Hallberg och Janne Jangsäter och Lennart Sjösten och Soe, liksom. Det var ju bara rögardister. Alla var ju rögardister. Jag som hade ett förflutet i LO, Elektrikerförbundet. Jag kände liksom att wow, här har jag kommit hem verkligen. Tills man insåg att, liksom, att det var ju bara undantagen som bekräftar regeln. För annars var det ett ganska rött eller blått förbund. Liksom, men väldigt, här gällde det liksom bara att försvara ens egna uppnådda favörer. Det kan jag ju tycka så här i efterhand i alla fall. Men det är en sida av det. Återigen, för att tycka att allting är paradoxalt i livet, så uträttade vi väldigt mycket bra fackligt arbete. Jag vet, Bosse, du sa alltid, vi var först in på avtalsrörelsespelplanen och vi kom alltid sist ut. Och vi konfliktade, tror jag. Vi körde skiten ur Sam Nilsson någon gång på 90-talet. När han, ja, alltså det var vilka krig vi förde, alltså, i arbetstidsfrågan. Alltså, och till försvar av våra arbetstidsregler. Och det var alltid liksom, och då måste man liksom komma ihåg att det fanns ju bara liksom SVT. Vi var ju hela filmbranschen och det fanns ju liksom inga konkurrenter ännu då på det sätt som finns idag. Idag är ju vi en liten spelare. Så att idag, då på A1 till exempel på drama, så gjorde vi ju över 100 timmar spel. Alltså riktig film, alltså per år. Så att, och idag gör vi ingenting. Idag lägger vi ut allting. SIF-klubben var Sveriges största klubb. Var större än Ericsson. Över 6000 medlemmar. Journalistklubben fanns inte. Det var, alla var organiserade i klubben. Ja, ett annat sån här milstolpe. Sommaren 86. Var det du så? Nu du skulle, jag ser inte var Soe sitter. Där sitter jag. Du skulle tyckt att vi inte skulle ha kontorstid när vi jobbar som med film. Vi skulle ha vaktlista. Jävla konstigt. Vi tyckte det var jättebra att jobba 8-5 och sen skrev vi övertid för allting som var efter klockan 5. Alltså, nej, det tyckte så. Det var inget bra. Man skulle kunna förlägga arbetstiden på dygnets alla timmar. Det tyckte inte vi. Till slut så fick jag höra, jag vet inte om du berättade privat för mig så, men du sa det att ni var så jäkla korkade. Hade ni bara fattat att, vi skulle köra över det, så hade ni kunnat fått en peng för det. Nu fick vi ingenting. Nu gick nästan hela storhetsbotten ur facket. Och det tog många år innan alla hade gått med igen. Sen en annan sak, någon som inte är här och som också var en stor del av mitt fackliga liv på SIF-klubben, det var ju Karl-Erik Hallgren och Anna Kajsa, som Mats Leander alltid kallar henne. Anna Kajsa Nilsdotter Svärd och Janne Lindén och Mats Leander och Bosse Ternström. Alltså det var en ja, när man satt på klubben då så fick man ju förhandla både på Utbildningsradion, Lokalradion, Riksradion och på RIKAB. Och när jag säger RIKAB, då tänker jag på dig, Lennart Bång. Kommer du ihåg vad titeln på boken hette? Säg den. Det sket sig av facket. Ja. Har ni läst den? Ja, just det. Du får säga det i micken, för nu hörde inte någon dig. Jag säger den stöld av heter Lindberg att använda det citatet. Det sades nämligen på telefonledning uppifrån Kiruna när Hans B. Helmfred för definitivt hade stängt förhandlingarna. Ja, just det. Den här boken, jag vet inte hur svår den har fått tag i, men jag har ett ex i alla fall. Ni kan få låna den boken från Heti. Ja, Bosse har han också. Jag kan också låna ut Svetans böcker. 2 eller 3 stycken. De kan jag också låna ut. Tack ska ni ha. Ha så trevligt ikväll. Det där med idoler, det säger du bara för att du får den hjälp du behöver. Alltså det är inte om sånt här.
När jag började 1970 så det var det ganska självklart att man skulle vara med i facket. Och det har bara blivit att man har varit med. Har man behövt hjälp har man fått den hjälpen. Och annars har jag tyckt att det här med solidaritet kan vara ganska vettigt. Däremot ibland så kanske man har gått lite grann till paragrafrytteri och sånt där. Och själv har jag tyckt att på jobbet så vill jag nog försöka vara så smidig som möjligt, även om man har fått mothugg från det också. Däremot i det privata kan man vara hur jävlig som helst. Alltså jag vill minnas att jag höll på med Nora Energi för några år sedan. Och jag lyckades till slut få dem att skicka ett brev till mig där jag skrev det: "Hej Rolf, vi kommer att göra en del förändringar som vi hoppas att du kommer att uppskatta. Bland annat kommer vi skriva samma postgironummer på inbetalningskortet som vi skriver på själva fakturan. Dessutom, om någon inte betalar sin faktura i tid och får en påminnelseavis så kommer vi hänvisa till samma nummer som originalfakturan var." Och det hade jag jävlas med dem rätt ordentligt. För att på postgiro, på fakturan så stod det ungefär att Nora Energi, postgiro 12345. Vår fordran är överlåten till SEB Finans. Vi ska betala till SEB Finans 112 18 Bromma. Vi stod i en postgironummer till. På inbetalningskortet så stod det ju att betalningsmottagare var Nora Energi. Och då kan jag ju inte använda det postgironumret. När jag hade jävlas tillräckligt med dem så fick man ju då påminnelse vid när de inte lyckades hitta mina pengar. Det var inte det jag skulle prata om. Det är ju som sagt, man har ju ett visst förhållande. Facket har ett förhållande gentemot arbetsgivaren. Att man ska tyda de avtal som vi har och att man kanske ska försöka få det så vettigt som möjligt i det här fallet. Jag har ju då haft lite duster med Teracom, Kaknäs. En dust som var ju, det var ju då den här stora strejken. Då Rapport fick bara köra mellan 19.30 och 20.20. Inte en sekund över 20.20, för då slog de av sändarna. Och första kvällen som den här strejken varade så spelade man i Malmö in ett inslag där man ville visa hur en Malmöfamilj upplevde den här strejken. Och den här skulle man då sända andra kvällen. Och det var som första inslag och så. Då visade man hur eleverna... Alla sändare i Sverige slog av. En TV2-sändare tar 9 minuter att få igång. För det är alltså egentligen bara en automatik att den slår på glödspänning, nådspänning och högspänning. Och det förutsätter att sändaren är kall. En av de största sändarna, Norrköping, gick inte igång på första försöket. Utan den startade igen då klockan 20, 19 och 50. Och 20.00 så var det från Teracom. Jag tyckte lite synd om de här stackars teknikerna där uppe i kakningstornet, för de var ju mordhotade. Men det. Med Teracom så höll jag på med läggförbindelser i många år. Och då har vi ju då det här bekymret med, från början så Teracom eller Kaknäs, de fick ju då hälften av licenspengarna för att se till att vi fick in alla förbindelser och att sen klara alla sändningarna. Sen plötsligt så fick vi då konkurrens, kom något nytt bolag, TV4 tror jag de hette. Och då började man fundera på att hur mycket kostar en länkförbindelse? Det var ingen som hade tänkt på det där. Och man bestämde i sin vishet att vi kör som vi har kört förra året. Vi antecknar allting vad vi har gjort. Och så får vi se om vi tycker att vi har ungefär lika mycket länkförbindelser som förra året, så ska det kosta ungefär lika mycket. Så Teracom då skulle börja bokföra varenda förbindelse vi körde när vi körde då från Umeå till Luleå och överallt annars. Och så skulle man räkna ut i efterhand vad det kostade. Och vår förhandlingschef Lars-Åke Winqvist, han tyckte att nej, vi kan inte acceptera det här. Alltså, vi kan inte acceptera att de kommer och säger att ni har kört 20 miljoner överföringar här eller något sånt där. Utan vi måste föra en egen statistik. Och då tyckte man på Teracom att ja, men det här var en god idé. Kan vi inte utnyttja Ernefelts statistik? Så slipper vi föra någon. Och det gjorde jag hade den glädjen att under 8 år så talade jag om för Teracom. Jag skrev ett underlag alltså för deras fakturering till Sveriges Television. Och vid ett möte uppe i Åre som vi hade så kom då SVT:s dåvarande förhandlingschef Håkan Öster till mig, klappade mig vänligt på axeln och säger att ja Rolf, du får göra precis som du vill, alltså vi litar fullkomligt på dig. Och 5 minuter senare så kom Teracoms förhandlingschef Göran Pettersson, klappade med vänlig på axeln och säger: "Hör du Rolf, du får göra precis som du vill, vi litar fullkomligt på dig." Det kändes ganska skönt det där. Och jag tyckte att
Det var ganska skönt att vara lite grann mänsklig i det här fallet. Jag tyckte att om ett företag har gjort ett jobb åt oss så ska de ha betalt för det. Sen om det misslyckas på grund av oss så är det inte deras fel. Däremot så har jag vid något tillfälle chockat då Teracoms vd med att tyda det avtal, tjockbibban, som stod mellan Sveriges Television och Teracom. Där stod det bland annat att SVT har inte rätt att till tredje part vidareuthyra förbindelse som SVT hyr av Teracom, annat än undantagsfall. Och undantagsfall var, ja, när jag behöver det. Jag hyr inte ut en förbindelse till något annat bolag om jag inte behöver det. Men behöver jag det så är det ett undantag. Teracom såg lite chockad ut, men det fungerade ganska bra. Då var det ju som så att om vi skulle hyra ut en förbindelse till Göteborg-Stockholm för vidarebefordran till BBC så var det inga problem. Då kunde jag ta betalt för den där utav EBU. Men om det var något konstigt bolag som tar hit det, då kunde ju Teracom få ta betalt av det där, för det var ju osäkra fordringar. Men det fungerade väldigt bra. Vi hade det ganska roligt tillsammans. Det var vad jag ville säga. Det var ju väldigt trevligt att ha varit med så länge i vår fackförening. Jag har aldrig känt behovet av att vilja gå ut eller något sånt där. Så ni måste ha skött det. Tack så mycket. Hur många har hört Erik Bergstens historia om invigningen av Nackamasten? Ja, jag har gjort det. Den är väldigt kort. Han skulle göra ett inslag i Aktuellt eller Rapport, jag vet inte. Han var ute med ett team där. Och den skulle invigas, det var pompast åt. Och Erik kan stå och titta, kan man gå upp in här? Ja, det går, insidan går och går. Och han släpper med sig teamet upp. Och Sören Lundahl var ljudtekniker och efter en 30-40 meter blev han lite kissnödig. Och sa, vad ska jag göra nu då? Ja, men det är ju massor med hål här. Det är väl lätt löst. Och när Sören hade gjort det här så kände alla andra att det kanske var någonting man själv också skulle vilja göra. Var på han därefter klättrade ner och där står Sven Jerring och Erik Bergsten går fram till hej Sven, vilket härligt väder. Jo, men alldeles nyss kom det en liten skur. Det är tur att man inte bara har facket som stöd här i livet. Hörrni, det här med den här klubbens utbredning i landet, det har ju vissa problem med sig. Jag var ju sån här inofficiell ordförande i Region Nord på facket några år. Skulle samorganisera Umeå, Luleå och Sundsvall och få dem att dra åt samma håll. Och det gick ju faktiskt. Det gick ju bra. Det var kommer nog första förhandlingen där Hojen och jag satt och tittade på varann. Hojen surare än vad jag var. Det var ganska tryckt stämning. Han tyckte inte att folk skulle åka upp från Stockholm och vara med på deras förhandlingar. Men han ändrade sig. En som jag däremot aldrig fick att ändra på sig, det var Hans B. Hemfrid. Och den här så kallade mackresan som höll på med 18 gånger. När Rikab ville göra sig av med en massa kontrollanter. Och det skulle förhandlas. Och det skulle förhandlas upp i Kiruna. Då fick man flyga upp morgon. Och så fick man flyga tillbaka dagen efter. I bästa fall. I värsta fall så var läget så pressat som man var tvungen att flyga tillbaka samma dag. Och då uppstod mackresan. Det var nämligen så här, när man kom till flygplatsen i Kiruna. Då var serveringen stängd. Men det visste de ju om att planet gick en timme senare än vad serveringen stängde. Så de ställde ut ett antal gamla mackor. Jag vill påstå att SAS gamla mackor inte dugg saftigare än vad SJ ser. En timme efter planen har slutat och gått. Men det är klart man tog en macka och sådär. Sen kom man till Luleå, för där skulle man byta plan. Det gick inte att flyga Saab Fairchild ända till Stockholm, utan det skulle sitta i något
jetplan och skulle man åka ner. Då var det bara det att då serveringen stängd i Luleå. Men den snälla personalen hade ställt fram överblivna mackor sedan dagen som fyra resenärerna som kom skramlande ner från Kiruna kunde äta upp om de ville. Ja, sen kom man hem och då säger hustru så här: hör du, det är så sent nu, klockan är över 10. Det är ingen idé att röta middag, men det står 4 mackor i kylskåpet. Det var mackresan. Det var Stockholmsavdelningens ombudsman som döpte den till mackresan. Ja, jag tyckte det var hemskt kul det här med förhandlingarna uppe i norr. Vi hade mycket trevligt. Jag tackar för alla trevliga stunder och man lärde sig en hel del på dem. Bland annat ligga i sjukrummet och förhandla för att åka ut för matförgiftning upp i Umeå en gång. Men det gick det med. Tack ska ni ha för en trevlig tid. Sen kan jag säga en sak, ett kuriosum. SIF-klubben hade sitt första möte den 8 mars 1943. Den 30 mars 1943 föddes jag. Tack så hemskt mycket för att man fick komma hit. Det var en senast väldigt hedrande. Bosse Halva heter jag och jag har ju varit den här klubbens ombudsman under ett antal år. Och eftersom jag satt och övervägde så här innan, ska man ringa tärtan och säga något? Men nej, inte ska väl jag säga något inte. Men, så jag tänkte när Janne Petsen här och ja, apostroferade lite grann vad som hade hänt i förhandlingar som jag var inblandad i, så tänkte jag, ska vi säga någonting om det då? För att du liksom fullföljde inte liksom, när vi lurade skjortan av sand. Det gjorde vi väl inte riktigt, men vi hade en tuff förhandling. Så ska jag väl säga lite grann om det då. Men ja, det som varit en röd tråd för mig under de åren som jag har haft med den här klubben att göra, och i och för sig i mitt fackliga engagemang från början i SIF, för det var där jag började en gång i tiden 1977 eller 78 när jag blev medlem, det har ju varit arbetstidsfrågorna. Då var man ju småbarnsförälder och tyckte arbetstidsförkortningen var jävligt viktigt och 6-timmarsdagen var väldigt viktig. Och att jag kom in i SIF och bråkade den frågan, det är ju två kollegor här som har upphov till det. Så på den vägen är det Mårten Andersson och Ren Bergman, de var ju stimulerande för mig att börja engagera mig fackligt. Så var det på Stockholmsavdelningens repskap. På den vägen har det varit, men när jag blev ombudsman då på, för jag har jobbat i kärnkraftbranschen i massa år, där jobbar man också mycket med arbetstider, va? Man jobbar obekvämt och så. Men jag sadlade om för jag ville jobba med människor istället. Och då började jag på SIF 89. Och då var det Isa som tog hand om mig. Hon som ombudsman för det tidigare. Och då sa hon, du bör få jobba med Sveriges Radioklubben för då får du lära mycket om arbetstidsfrågor. Och det har jag fått göra. Så på den vägen är det. Men för att göra då en historia kortare än vad det behöver vara. Eller lite kortare så. Så arbetstidsfrågor har ju varit ett genomgående tema för alla de förhandlingar som jag har varit med om. Jag började och förhandlade de här avtalen 1989 och 1998 så lämnade jag som ombudsman. Lite frustrerande för jag fick ju reda på våren 98 att jag skulle lämna er, men det sa jag inte för att jag måste ju fullfölja förhandlingarna. Och det gällde ju att hålla masken där när man förhandlade och hade både med er att göra och med motparten framförallt att göra, för att den här Christer Frey som jag hade att göra med, den mannen måste jag ju hålla skenet upp att jag skulle fortsätta vara ombudsman. Men jag fick ju biträde sen av Hasse Ekström som tog över sen. Från och med 99 blev han ombudsman för er. Men det här med de förhandlingar som vi har haft, så har det alltid varit attacker och angrepp på arbetstidsfrågorna från era arbetsgivare. Det har varit 11-kvällarsregeln framför allt, men det har även varit många andra frågor som det har varit strid om, att man vill ha större flexibilitet och så vidare. Och det har alltid varit problem det här som du sa Janne, att vi började först och förhandla men blev färdiga sist. Bara för att ta ett sådant enkelt exempel som när det blev stök och problem med lönebildningen här i Sverige i slutet på 80-talet och början 90-talet. Då fick vi ju första gången vi fick en rejäl inblandning av statlig inkomstpolitik. Man tillsatte den så kallade Rehnberggruppen som la ett liksom en tank. Det här är bara för alla parter att anta. Och det sa man våren 92.
Och vi fick gå så långt som att vi strandade förhandlingarna som sista avtalsområde hösten 92, och vi tillsattes medlare som ordnade till ett avtal. Men det fick de ju på en helg, för det var Sergard bland annat var medlare och Galbåge som sa att ja, men vad är problemet? Ja, de vill inte anta Renberg överenskommelsen på arbetsgivarsidan. Jaha, men då så, då löser vi det här. Och så var det klart. För det var klart att vi skriva på det. Vi begärde ju ingenting annat. Men första fighten, riktiga fighten om arbetstidsfrågorna kom ju 95. För att jag trodde ju när jag började 89 att det här med att förhandla, då är man många tillsammans och blir man starkare. Det var ju min grundtro. Och då fick jag lära mig att vi skulle förhandla ihop med journalisterna, vi hade ett gemensamt avtal. Och jag blev så förundrad att vi hade en part som satt bredvid och inte sa någonting på hela tiden. Men sen förstod jag att det var så det funkade. Fram till 95. Då journalisterna gick med på motpartens krav på försämringar som vi upplevde av arbetstidsreglerna. Och jag sa till Christer Frey, han ringde mig en fredagkväll och sa så här att konstigt förstår du, men nu har journalisterna gått med på det här och jag vill bara informera SIF om att nu tänker vi göra upp. Ja, jag sa att varför ringer du hem till mig då, en vanlig ombudsman, för det är bättre att ta det med förbundsledningen, sa jag. För att jag kan ju bara säga till dig, ge fan i att skriva på en sån överenskommelse, för då kommer du ha två olika avtal på ditt företag. Så är det. Det fick de också. Men vi var ju tvungna att ta fight om det. Så vi varslade någon konflikt hösten 95. Och det var då den första utvecklingskommittén tillsattes med Rune Larsson, och man skulle samverka och samarbeta och hitta arbetstidsformer som passade alla. Och sen malde det där på ett antal år. Men vi hade alltså, från 95 så hade vi olika arbetstidsregler för SCF och CF, de svenska patrull med journalister naturligtvis, och CF på andra sidan. Sen 95, 98 då som du säger, ja, då kom ju den riktiga fighten, för då hade de här utvecklingskommittéerna med Rune Larsson, det var flest ändå som myntade det här begreppet med opartisk ordförande, det kom in först på det här området, det som vi nu har på industriavtalets område. Det var där jag jobbade först med opartiska ordföranden, Rune Larsson. Och till slut kom man till en punkt där kraven möts, och det gjorde de 98. Och de krav, jag vet inte, vi hade en stor samling, vi drog ihop er förtroendevalda från alla klubbarna i symfonin på förbundskontoret. Och det var det första gången som jag tror någon har reciterat internationalen i den salen. Lennart Bång, kommer du ihåg det? Ja, ja då, precis. Många rovdjur får blod sig mätta, etc. Det är märsen körde du. Och det blev ju drungande nej naturligtvis till det här förslaget till arbetstidsregler. Och som en konsekvens, det är ju så, säger man nej till någonting, då måste man ju gå vägen ut. Då varslar man om konflikt. Och det här med att köra skiter i sam, som du sa, Janne. Det var ju så att den här konflikten gick igång någon gång i början på november, minns jag. Kanske runt 10 november. Gick strejken igång alltså. Och vi hade ju bått ut alltså interna funktioner inom bolaget så att det inte skulle märkas utåt. Men ja, det enda som jag märkte utåt var faktiskt en gång när en journalist på Malmö i de lokala nyheterna skulle visa hur problem det var med vår strejk. Så han stod utanför sändningslokalerna. Titta här, varför tycker ni att det är konstigt att jag står här utanför i korridoren? Det beror på att SIF har strejk, sa han. Alltså de spelade inte med på våran plan här va. Men vi hade ju laddat då naturligtvis, strejken fungerade och den bet ju också uppenbarligen. Men när vi satt ner och skulle lösa det här slutgiltigt, den 30 november 98. Jag vet inte om detta är sant eller inte, men vi hade utvecklat en nästa steg, som Bonnie sa. För jag hade sagt till honom att vi måste ha ett nästa steg. Och han gick in och snackade med Rune Larsson, och med Sam och med Lisa. Och det som han sa var det att om det är så att vi inte gör upp här nu ikväll, så blir det ingen adventskalender och det blir ingen Nobelfest. Och vi fick ett avtal. Så är det. Ja, jag hade några andra grejer som jag hade tänkt att berätta om, men det ska jag inte göra. För jag tyckte det här var att svara på det. Men jag har så många speciella minnen. Jag kommer ihåg när klubben skulle... Det här med man skulle bli ett eget medieförbund till exempel. Och sen när SIF fick för sig att kohandla med ST. Det kommer jag ihåg dig, Lennart.
när du kom upp på förbundskontoret. Det var sensommaren 93. Vi hade just bildat de här, gjort den här operationen med att bilda olika klubbar när moderbolaget lades ner. Så det var en klubb för TV, en för råd, en för UR, etc., en för Rika. Och sa, här är nycklarna till expeditionen. Är det så att vi ska gå med SD så får ni sköta det själva, sa du. Och Roland Bengtsson som var vår chef sa, ja, jag har förstått. Det var ett mycket tydligt budskap, sa han. Ja, det finns många episoder, men jag stannar där för jag ville fånga upp din tråd där, Janne. Det har varit jättekul att jobba med de här klubbarna. Jag har fått hoppa in extra så här, 2007 var jag inblandad i avtalsförhandlingarna också. Och nu vet jag inte, Gunilla, du nämnde något här om måndag. Så jag vet inte hur det är då. Tack ska du ha. Egentligen gjorde det inte det, för när jag drog en lapp här var jag skulle sitta så stod det FML på lappen. Och jag undrade, FML, men det är ju en lag som vi hade lite glädje av en gång i tiden. Och det var när jag var facklig, jobbade i TV2-sektionen och vi hade en del strider där. TV2 var en ganska ny kanal och vi ansåg att vi hade rätt att yttra oss om precis allting i facket och på olika personalmöten. En rätt som jag tycker ingen verkar anse sig ha nu längre, utan nu är det ju arbetsgivaren som styr, tycker jag, alldeles för mycket. Och jag hoppas att det kommer att bli en ändring så småningom i Sverige. Men det här med FML, det var då någon gång omkring 1980 så hade vi lite bråk på TV2 och då beslöt chefen där som heter Örjan Wallqvist att vi var 10 eller 11. Hur många var vi, Astrid? Hon har gått precis, Astrid. Vi var några stycken som då man kom fram till att vi var så bråkiga så vi skulle inte få tillhöra faktaredaktionen som vi gjorde, utan vi skulle tillhöra en liten särskild specialavdelning som kallades för OBS-klassen och som skulle lyda under Olle Berglund för att han var den enda som kunde stå ut med er. Vi var väl kanske lite hemska på den tiden. Okej, vi jobbade i den där lilla avdelningen och vi fortsatte att göra program och jag tror vi gjorde faktiskt väldigt bra program. Men så kom facket och SIF-förbundet med hjälp av, jag tycker, en alldeles fantastisk man som jobbade där som heter Toivo Öhman, som inte bara var Sveriges bästa simhoppare, han var också en makalös facklig jurist. Han kom på att här har ju företaget ändå brutit. För nästan alla ni som man sätter i OBS-klassen, ni råkar ju vara, sitter i klubbstyrelsen, jag som heter Mårten Andersson var sektionsordförande och så vidare och så vidare. Så att det här är ett brott mot förtroendemannalagen. Så stämde man företaget och efter ett år så kom man fram till att TV2 och SVT hade begått ett brott. Så att ja, vi skulle komma till nåder igen och allting skulle lösa sig igen. Och detta var tack vare SIF och tack vare FML. Och nu sitter jag vid FML-bordet och jag tycker att den här kvällen har varit väldigt fin. Jag tycker det är jättekul att se både ansikten som jag kommer ihåg och ett och annat som jag inte kommer ihåg. Men visst var det en makalös kväll, så jag vill bara tacka för maten.